Vad är vår djupaste längtan? Vad längtar jag efter? Välkommen till dagens tanke i Equmeniakyrkan Vasa. Låt mig läsa ifrån Saltaren, psalm 130. Ur djupen ropar jag till dig, Gud. Herre, hör mitt rop. Lyssna när jag bönfaller dig. Om du lade synder på minnet, Herre, vem kunde då bestå? Men hos dig finns förlåtelse, och därför fruktar man dig. Jag väntar på Herren. Jag längtar. Jag hoppas få höra hans ord. Jag längtar efter Herren mer än väktarna efter morgonen. Hoppas på Herren, Israel. Ty hos Herren finns nåd och makten att befria. Han skall befria Israel från alla synder. Jag väntar mer än väktarna efter morgonen. Jag kan se framför mig hur väktarna i staden går i den mörka natten. Gata ut och gata in och håller vakt och väntar på morgonen, morgonrodnaden, ljuset ifrån öster. Väktaren kan inte påskynda morgonen, bara vänta och vänta och vänta. Det lilla barnet söker mammas blick. Och när hon möter mammas blick så inte bara blir hon sedd. Hon blir liksom till i sin mors blick. Gud säger till profeten Jeremia i det första kapitlet och vers 5. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom ur modersskötet gav jag dig ett heligt uppdrag. Innan du och jag formades i vår mammas mage så utvalde Herren dig och mig till ett heligt uppdrag. Vad vill Gud med ditt och mitt liv? Vad är vårt uppdrag? Jag tänker att för mig är det kanske att bli Martin fullt ut. Att bli den människa som Gud tänkte, ville att jag skulle bli. Är det den här nyskapelsen, nyfödelsen, att bli det Gud har ämnat, är det min djupaste längtan? I Johannes evangeliet, det där sista kapitlet, kapitel 20 och i vers 22, så kommer Jesus den dag han uppstod. På kvällen kommer han till lärjungarna som sitter inlåsta i ett rum. Och så säger han till dem shalom, som betyder fred, frid. Shalom. Och så andas han på dem och säger ta emot helig ande.
Vad betyder det att Jesus andas på dig och mig? Ja, vi läser i skapelseberättelsen i andra kapitlet i första Mosebok hur Gud han tar jord, stoft ifrån marken, formar människan och så andas han. Och människan blir en levande varelse, en ny skapelse. Är detta min innersta, djupaste längtan? Just detta att Jesus andas på mig och skapar mig på nytt. Gör en ny skapelse. Formar mig till att bli lik Gud själv. Att bli gudalik. Att bli den människa han tänkte att jag skulle bli innan han ens formade mig. Jag tror att det kanske är min djupaste längtan. Att bli gudaandad. Att formad mellan skaparens händer till att bli ett verk som han vill.